Oj, hej, det är jag igen. Som vanligt, direkt ifrån min halvbrorsas stuga här i Roslagens famn. Ja. Jag är glad, för igår blev Stig min bästa polare någonsin alltså. Äntligen frisk ifrån sin jävla luftrörskatarr. Ja. Och det firade vi där igår kväll genom att grilla såna här ordentliga feta krabbor här utanför. Ja. Det var gott det. Och sen till krabborna så drack vi sånt här brännvin med currysmak som jag tycker är gott. Ja. Och Stig spelade några härliga gamla låtar på sin gitarr. Ni vet den svarta jumbo-gitarren, den akustiska som jag har haft förut, som jag har lånat av honom några gånger förut. Ja. Härligt var det. Ja. Så satt Stig och jag alltså där ute igår och åt såna krabbor och drack brännvin med currysmak igår när solen gick ner. Ja. Jävla underbart var det, tycker jag. Ja. Det är jag säker på att Stig också tyckte. Ja. Så är det. Ni kanske undrar vilka gamla låtar det var som Stig spelade igår. Men det tänker jag inte tala om. Nej, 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 nej. Det är bara mellan Stig och mig det. Ja. Så är det. Förlåt för det, men så är det. Ja. Imorgon ska jag hem till Stig. Ja. För då ska vi grilla sån här härliga feta ölkorvar där. Hemma hos Stig. Ja. Kommer bli härligt det. Ja, för det är nämligen dansk ölkorv som vi ska grilla. Och det är gott det. Tycker jag. Tycker Stig också. Ja, så är det. Ja. Jävla fantastisk människa, Stig alltså. Ja, men det är han, tycker jag. Tycker tyvärr inte vissa, men det tycker jag i alla fall. Ja. Han är min bästa kompis någonsin. Utan tvekan och utan träsprit. Ja! Så är det. Ja. Tyvärr har jag fortfarande ingen egen ny gitarr, men det är något man får leva med det och gilla läget. Ja! Så är det. Ja. Jag måste erkänna att det är svårt att gilla läget angående det där, men man får göra det bästa man kan utav situationshelvete. Ja, så är det. Som Stig brukar säga. Ja. Lite senare. Senare här idag ikväll så ska jag se om jag kan få upp någon fisk här utanför. För jag ska nämligen testa mitt härliga norska kastspö som jag nyligen har reparerat, förstår ni? Ja. Så är det, ja. Jag tror jag kommer få någon fisk i alla fall. För jag ska nämligen använda det speciella bete som Stig har utvecklat. Ja. Och det är ju nämligen så att det betet funkar oftast till 99%. Ja. Så är det. Ja. Det var ungefär allt jag hade att komma med för den här gången ifrån min halvbrorsas stuga mitt här i Roslagens famn som ni vet sedan tidigare. Ja, hej då! Ha det götta så ses vi kanske en annan gång. Kanske eller kanske inte, det vet jag inte. Jag längtar tills imorgon när jag ska hem till Stig. Ja, det kommer fan bli skoj det. Ja, hej då!